Och välkommen tillbaka till Hedden video. Idag ska jag få ett möte med mig själv och sen kan jag se så jag vid, eller på salt i berget, kallar jag det i alla fall. Och där var jag faktiskt ganska nära på att träffa honom. Fast såklart gjorde jag inte det. Och i den här videon ska jag försöka få min... Nej, Solo vs. Squad. Jag vet inte om jag sa det, men jag kör Solo vs. Squad. Fast i den här videon ska jag försöka få min 253 vinst. Jag tror inte vi kommer klara det, för det är Solo vs. Squad, men vi får se hur det går. En AR hade sett fint och en tactical SMG. Det hade jag behövt nu. Naja, nu ska vi gå ut och kriga lite. Jag vet ju att det var någon som landade här inne. Vad är han? Ja. Oh no. Ohoho! Nice! Ja, var lite... Ja, lite dåligt aim där vid slutet, men ja. Jag fick i alla fall någonting i nice! Naja, nu får vi se hur... fortsättningen av matchen går. Jag tror nog faktiskt inte det är någon mer här i... Salty. Om man ska välta här i. Tror jag inte det. Så jag tycker att vi springer till Retiro. Nej, jag kommer kliva bort den här delen för ni kommer inte vilja se om vi springer till Retiro. Så, ses Retiro. Hejdå! Jag har inte Retiro ännu, men jag är i alla fall nära Retiro. Så, tänkte vi kunde börja här. Eller, starta här menar jag. Så ja. Tack för det med kittet. Så nu ska jag bara luta klart här och så drar vi in till retail. Så ja. Det ser inte ut som någon är i retail. Jag ska vara ärlig, och det är ganska synd. Fast det kan ju vara någon i retail. I'm not sure. Men vi får väl se, ja. I guess. Nej. Det ser inte ut som det är någon här. Fan. Vad synd. Eller, ja. Det kan ju vara någon här, I'm not sure. Men jag tror inte det. Det är ingen här. Det vet jag för. Annars hade jag nog sett någon. Okej. Så nu är jag i retail. Som ni kan se så är det inte någon här heller. Alltså, vad är alla? Jag fattar inte. Okej, stormen rör sig inte. Ja, det är väl ganska självklart. För att uppe i högra... Eller där under mappen så står det ju... Det är 35 sekunder kvar till stormen. Ska börja. Ja. Oh, där borta är det någon. Tänk! Nej men, äntligen. Finally. Har jag hittat någon?
Shit, shit, shit. Jag tror han är själv. Men han kan ju också vara med sitt squad. Ja. Aj, hur fan blev han inte knockad? Okej, förlåt för att jag svär. Hur blev han inte knockad av det där då? Han då. What? Okej, vad försökte jag? Han var själv. Och det var ju trevligt. Nej men. Fan, jag tror det skulle vara med här. Ah, ja. Shoot, shoot, shoot. Man får hugga en strand när jag har 999. Oj. Boy, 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 boy. Okej, nu då. Nu har stormen börjat röra sig. Nu ska jag bara vänta på. Vänta och se var Safezone hamnar. Och så springer jag till Safezonen. Jag har inte launchpad va? Nope. Aj, de här meteoriterna slår till lite var. Eller lite när och... Nej, fast nu kan jag om. Okej, lite och lite var i ringen. Men jag går upp på berget ändå. Så duktigt av mig. Fy fan, vilken lägspack jag fick där. Fy fan! Så ja. Lite aramo, lite wood, nice. Nice, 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 oh. Jag kommer inte klara dem här, oh, yes. Så jag bara finish han. Om jag skulle dö. Fast går inte hans vän för mig. Vad gör han? Okej, bra, jag fick hans vän i alla fall. Ja. Oh. Klo... Oh, sneaky. Okej, där är han. Kan han pika bara lite? Oh my god. Aha! Vad du försöker, vad du försöker. Okej, jag ska. Åh, jävlar. Så ja. Vänta. Nej, fy fan. Min... Räddade han is mig eller vadå? Fan, han snipade ju någon som tydligen var nära mig. Oh shit! Jag får honom nyss och kul. Så ja. Fan vad gött. Jävlar, jag tycker det är så skåd. Oh shit! Shit, shit, shit. Hör, nu ska jag gå tillbaka för mitt medkit som var här nere. För man vill ju ha... jag vill ju ha... Vad heter det? 100 HP, you know? Yes, yes. Åh, jäklar! Fy fan! Jag trodde inte jag skulle komma så här långt på Sola vs. Skåd. Jag kommer säkert typ komma två. Jag har inte förvånat mig.
Och den här snubben slutar. Ja. Vänta. Så ja, här har vi det. Så ja. Okej, lite mer mini shields. Nice. Aj. Det är inte bra att vara här uppe. Åh fy fan. Jag måste ha dem i en sån här. Jag är död. Åh fan, jag kom tvåa, jag visste det. Ja, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, like, kommentera och ha. Och klicka på den lilla klockan där nere vid prenumereringsknappen. Ja, ses i nästa video. Hej då!